Vad krävs egentligen för att bli riktigt bra på att dansa? Det ska ni få se och höra idag när Lilla gästas av juniorvärldsmästarna Tove och Rasmus Holmqvist. Ball tonight. Well, I got me a baby and I won't be late. Pick her up in my Haiti hate. I shag on down by the social hall. When the joint starts jumping, gonna have me a ball. I'm gonna rock it up. I'm gonna rip it up. I'm gonna shake it up. I'm gonna break it up. I'm gonna lock it up at the ball tonight. Well, along about 10, I'm breezing high. I walk on out to that groovy sky. But I don't care if I spend my dough, 'cause tonight I'm gonna be one happy soul. I'm gonna rock it up. I'm gonna rip it up. I'm gonna shake it up. I'm gonna break it up. I'm gonna lock it up at the ball tonight. Yo, yo, yo. Money, don't try to save. My heart says go, go. Have a time on Saturday night, and baby, I feel fine. I'm gonna rock it up. I'm gonna rip it up. Så bra! Kom och sätt er och pusta ut. Vi ska få se mer dans lite senare. Nu ska vi höra er prata. Om ni kan prata så här. Är ni anfödda? Ja! Ja! Rasmus, uppvärm nu. Vad var det vi såg för dans? Det var boogie woogie var det. Mm. Vad är det som är kul med den, Tove? Att man kan improvisera och göra vad man känner för stunden. Vad duktig som kan prata fast du är så anfad. Ni har ju faktiskt plockat hem en juniorvärldsmästartitel just Boogie Woogie. Kan du berätta om det, Rasmus? Ja. Det var fantastiskt var det. Vad ska man säga, den dagen så stämde allting och... Ja, vi hade bara kul hela tiden. Mm. Ni har kul tillsammans och det gäller ju att samarbeta också. Om ni vänder er om här så kommer det en fråga om just det. Hej, jag heter Carolina. Jag undrar hur ni kommer så bra överens fast ni är syskon. Just det, ni är syskon också. Hur funkar det att dansa ihop? Ja, det funkar. Man... Det finns både för- och nackdelar. Ja, vad är lättast om man dansar med sin brorsa? Att man känner... Vad han ska göra, alltså syskonkemi, man... Ja, det känns bara i förväg vad han tänker göra, så... Vad är svårast då, Rasmus? Ja, det svåraste är, som alla syskon, att hålla sams hela tiden, men det funkar. Ja, ni tycker om varandra? Ja, det gör vi. Ja. Hur kommer det sig att ni började dansa ihop? Ja, vi började köra lite då och då hemma i vardagsrummet, som är vår danshytta. Och sen fortsatte vi tävla och sen har vi bara fortsatt så. Men du, hur gamla var ni när ni verkligen började? Jag var 6 år när jag började dansa. Och jag var 3 år. 3 och 6 år. Ja. Och vad är det som gör att ni fortsätter och vill köra tillsammans då? Ja, det är för dansens glädje liksom. Det finns inget annat. Nej, det lyser glädje. Hörrni, Emily, en av våra tittare, hon har mejlat till oss, gått in på hemsidan på svt.se/lillasportspegeln och skickat en fråga. Hon undrar, hur mycket måste man träna för att bli så bra som ju ni är? Man tränar... Ja, vi tränar ungefär 3 dagar i veckan. Mm. Och... Ja, det är väl... Ni går iväg och tränar 3 dagar i veckan. Ja. Tränar ni någonting hemma också? Ja. Det gör vi. Vi tränar varje gång musiken sätts på så kör vi hela. Och det är ofta? Ja, det är ofta. Hur ofta är det då? Varje dag. Det är varje dag, så ja. Ni kör varje dag? Ja, det kan man säga. Ja. Fast det är mest skoj då. Hörrni, ni lyser verkligen glädje när ni pratar om dansen. Hur kul är det att dansa? Oj, det går inte att beskriva med ord. Det är så... Ja, det finns inte så roligt där. Det är helt fantastiskt. Ja.